good looking, bro. Yeah, yeah. Really? Hold on, bro. I'm going to call you right back. I'm going to put my headset in. Let me set up the thing. Hold on. All right, bro. It's live now. Huh? It's live now. All you need to do is hook it up to it. Help me hold this. Just hold it. It's already on, but you gotta tap it every now and then to make sure that it don't close. Yeah. It shouldn't close. Oh, but even if it closes, does it? I don't know, but let's not take that too. Cause I need to go to. You gotta push the button sometimes. Make it alive. Yeah.
Santa rings. Is the battery full? Huh? For the old game. So you're not gonna push the button. I do my best. Because the code on. Oi. Because the code. What team is this? Omnia. And once again? Omnia. Oh, sorry. Drive. Okay, yeah. I'll say that on a shirt. Drive. Finland? From Finland. Is it from all of Finland or just one town? Or is it players from... They all attend one school. Okay, yeah. So there's somebody from Estonia. Yeah. Oh, okay. Yeah. And they have... Some other players, but not in this, they're not in this group now. Okay, yeah. So it's a basketball academy. Okay. They're all attending school. Yeah. Are you playing more games here in Sweden? Or tomorrow you have a game? There's as well. A game tomorrow, but then I think we'll come next week. Yeah. Next week. Yeah, okay. Good luck. Thank you. Thank you.
Bara fan. Nimi. Föräldrarna är fina. Föräldrarna är fina. Det var 3 år sedan så körde jag.
zoom om man vill, om det händer någonting spännande på banan. Risken är att man fastnar i... Ja, men det får man ner. Jag ställde in den så. Jag kommer ner, jag har inte den fållen. Den tror jag nog kan vara viktig att ha. Ja, det är väl jättebra tänkt. Det är skönt att vara igång här. Ja, men jag också. Three days. Är det inte det? Helikopter. Nej, det är inte det. Alltså, jag har inte nätt för skadet. Nej, jag har det inte. Ja, jag har grön keppstrugga. Ja. Ja, jag tror att det här blir något. Det blir som att det blir lite farligt. Men nej, jag kommer inte bli så god tid. Nej. Jag har verkligen varit bra då. Ja, tycker jag. Ja. Han börjar tänka så här. Efter mötet. Tänker du? Thank you.
Men jag är brylland. Men du då? Är det livesändning? Nej, det är bara arkivet. De har problem här ute, de kommer att få det samma. Ja, och det är så problemet. Det är många som kommer att få det samma. Thank you.
Thank you.
Hej. Hoppar du bort? Anna ville prata med dig. Nya bud. Jag bara testar och vrida lite. Thank you.
Thank you.
Game about to start. Yeah.
jump to the ball, and the ball is passed. Josh Goldman! Josh Goldman! Josh Goldman! Josh Goldman! Watch the ball! Rebound! Rebound! Whoa! Oh!
We're leading. Thank you.
front. Thank you.
shooter. Tire!
Kom igen med dig! The home team is leading. Get the rebound!
Thank you.
Don't even say that. Just take it home. But yo, man, hold on. You should have beat him outside the paint. Opponent is leading. Rebound, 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 rebound.
Rebound, rebound! Yeah. One score.
Take your time. Thank you.
gammal. Heita! David, han kom hem själv faktiskt. Han var 4 veckor i lumpen. Ja, kul. Han skulle nog komma hit imorgon och kolla när... Gustav, ska inte du lära dig statistik också? Nej. Det står ju de andra när ni springer under matchen. Jag har inte fått fördömningen. Nej, det är för att du själv. Men det är på måndag så blir det. Då ska jag betala ut kollo och allting. Det kan vara roligt. Ja, tack. Nej, men han fyller väl som en del lugn. Jag har fått ett våg. Vad sa du? Vad är det med att göra Göteborg? Ja, men det är ju olika ställen, men han är ju född i någon sån här stridsbåtsförare heter det. Ja. Det finns i Karlskrona och Göteborg. Ja, okay. Så, länge så det håller han på med. Kommer hem på helgen och är trött. Feståret. Feståret. Ja, absolut. Nej, men det är först, kommer du kolla på matchen? Nej, jag ska inte träffa någon kompis. Kanske imorgon. Vi ska ta en svängluft, så jag kan ta en svängluft. Du hälsar på mor och far, så gör du med
vinden här som helst. Thank you.
nästa gång. Varför sitter vi där? Vi sitter där och... I'm charging the phone. Thank you.
Get the rebound! Get the rebound! Thank you.
rebound! Go, baby! Go, baby!
Rallys SD! Då är det med dig! Thank you.
Toinen menee!
Rally sesli. Thank you.
Oh.
Santari! He's still alive, he's still alive, hey yo! So hard, I'm kidding.